Hej och välkomna till Storkilla gård. Mitt namn är Robin. Vi har gjort ett litet montage på min lastmaskin. Vi håller på att göra ett montage på en traktor uppe i verkstaden. Och vi är väldigt taggade på att se slutresultatet. Så häng på! Här har vi våran traktor som vi har montaget på. Jag tror William sitter bakom våran såmaskin och håller på att koppla det sista. Vi går och kikar. Här sitter William. Jajamän. Nu så försöker jag få dit alla lamporna och kontakter så att det lyser. Det är lite pilligt. Små stift och små tätningar och mycket trådar och kablar hit och dit. Och det ska nog bli ordning på det tror jag. Just nu sitter jag och petar ur tätningar ur nya kontakter som jag får klippa av en liten stum på så det blir en hel genomgång som får igenom hela kabeln så att det inte kommer in någon fukt i kontakterna och lamporna kortsluts eller något. Det hade varit rätt tråkigt. Just miljön som vi jobbar i är väl det som tar hårdast på lamporna skulle jag väl vilja påstå ändå. Men även väder och vind, mycket regn och dimma, fukt som tränger sig in överallt. Även mycket damm, fint damm. Minsta lilla springa så har du ju problem. Nu ska jag trä på tätningar, sätta på höljet och sen är det monterat och plugga in alla kontakterna. Så ska nog allting lida i alla fall. Så länge den har kopplat rätt i alla fall. Så länge plus och minus är rätt så har ju allting fungerat. Hur ska du få det där snyggt, den kabeldragningen sen där, William? Ja, det undrar jag med. Men det löser du. Ja, de är vinklade åt två olika håll. Det är ju för att en 14 meters harv, den hamnar ju väldigt långt ut åt sidan så här. Och då vill man kunna få full synvinkel bakom traktorn så man ser precis allting som händer. För det är väldigt lätt att missa just det. Och sen för 14 meter, då hamnar ju 7 meter ut åt ena hållet. Och det är inte alla lampor som täcker så långt. Och då gör de här väldigt bra nytta. Just för att den blir lite mera fokus däråt. Man vill ju se vart man är på väg och även utåt sidorna vart nästa drag är och om det är någon brunn i vägen och kunna se i god tid innan nästa drag om det kommer en brunn. Så kör man 14 meter bakom då går det väldigt fort och då ser man det långt före. Här har vi ju alla lampor runt om på hela traktorn. De originalen som sitter i taket kan vi ändra individuellt vid varje sida. Och de som vi har bytt nu kan vi klicka igång 2 här. Så när vi klickar igång här tänds 2 framåt. Så även utåt sidorna och även bakåt. Och så kan vi ändra så vi kan tända när vi har antingen helljus eller halvljus igång. Så vi kan välja att ha det igång vid olika tillfällen. Vilket underlättar om man kör med någon annan bredvid eller kunna stänga av fort. Variationen är det bästa med yrket. Man gör inte samma varje dag. Sen det bästa med det här yrket det är gemenskapen med sina kollegor. Vi är ju som en andra familj. Alla hjälper alla och alla bryr sig verkligen om varandra också. Det är ingen som blir utanför. Om vill du vara i det här yrket då får man nästan räkna med att det kan bli sena nätter eller långa dagar generellt i vissa perioder. Så det ska man väl ha och tänka på. Annars rekommenderar jag det varmt att gå in i det här yrket faktiskt. Jo, nu håller William på och skruvar ihop allting. Han har gömt undan kablar och sånt där. Så nu gör han väl det sista antar jag. Jajamän. Vad är på tapeten idag? Idag är det plöjning på det som står på agendan. Mycket att åka över nu innan så att såmaskinen kan komma ut i tid innan det blir för blött och för sent. Så vi kan få lite höstvete i backen. Många hektar kvar att plöja men som det ser ut nu så är det väl ännu mera regn på gång.
Så såmaskinen får väl vänta lite innan den kan ta sig ut. Men jorden ska ju vändas för det. Och då är det ju tur att vi har bytt lamporna nu så vi kan köra 2 skift. Så plogen kan gå dygnet runt. Men innan William får åka iväg så ska vi ta och åka till ett mörkt utrymme och testa all belysning så att allting funkar. Jag märker direkt är ju att det är betydligt mera ljus i de här nya lamporna. Det är lite mera centrerade, eller större ljusbild på en mindre yta men ändå ännu mera vidvinkel och ser mera runt om traktorn där du vill se. Så det kommer nog bli en väldig skillnad även om man inte trodde det. Det är ju väldigt fort nu på hösten så blir det mörkt tidigt och kör man 12 timmar och skift på det så den går dygnet runt traktorn då är belysningen väldigt viktig.